Mia Skäringer. Oh. Va? Vilken succé. Ingen har väl gjort lika mycket för kvinnor i offentligheten som Mia Skäringer det här sista året. Det får man väl ändå säga. Alltså jag kan inte ens föreställa mig hur befriande det måste vara att en offentlig person står på en scen och säger allt sånt som man själv har tänkt, tankar som man kanske har trängt undan i många år. Det måste vara enormt omvälvande. Alltså, absolut. Och stärka kvinnor i sin kamp. Det läser man ju på sociala medier väldigt mycket, att väldigt många tackar henne och tycker att det är fantastiskt det hon gör. Vi sa ju tidigare i början av podden, hennes nya turné, No More Fucks To Give. Tre Globen, tre Skandinavium, 150 000 biljetter sålda, 75 miljoner i biljettintäkter. Expressen har grävt lite den här framgångssagan. Medan, jag läser högt nu artikeln. Medan somliga undrar vad som egentligen hände med MeToo, verkar Mia Skäringers föreställning existera i en slags symbios med rörelsen. Det är ganska intressant, det är lite det vi har pratat om. Edvard af Sillén, som av familjeskäl tvingades lämna över regin av succéshowen till Helena Bergström, menar att det Skäringer gör ligger helt rätt i tiden. Mia är vad folk behöver just nu. Hon står för något som vår värld behöver. Hon säger något som behöver sägas. Återigen, eller hur? Rätt i tiden. Men i texten växte också en fråga. Anna Mannheimer, som då är Skäringers kollega, resonerar samtidigt om vi någonsin skulle fundera på samma sätt kring varför en man som exempelvis Håkan Hellström lockar massorna. Det har väl aldrig gjorts. Alltså att någon i Sverige har skrivit en artikel om eller ställt frågan, hur kan han, en vanlig kille från Göteborg, sälja ut Ullevi så många gånger? Det har aldrig gjorts. Alltså det har ju aldrig, det är inte ens, man reflekterar ju inte ens över en det. En gammal basist i Broder Daniel, vem vill gå och se honom? Och han fyller Ullevi gång på gång på gång. Det har ju aldrig, nej, det är ingen som har tänkt. Den artikeln har inte skrivit. Nej, och det, men så är han ju också man. Alltså, så precis som alla män brukar göra, så är det ju ingen stor grej. Alltså vi har ju alla här i studion sålt ut Ullevi någon gång. Såklart. Alltså inte ens min fru frågar mig, hur lockar du massorna med Saja? Det är bara antas. Vad otippat. För att jag har en penis. Ja, jag förstår. Nu hölls då den första Globen-showen och förutom då alla fina omdömen som man kan läsa på sociala medier, att alla besökare verkar väldigt nöjda, så hör man även en annan fråga som ställs, ett slags klagomål. Jag vet inte om ni har sett det här. Man frågar, var är alla män? Ja. Var är de? Alltså, det är inte, de har inte köpt biljetter, nej. Nej. Det är inte tillräckligt med män på showen. Var är de? Var är männen? Alltså det kanske var en del män på plats på Globen, men det var inte tillräckligt många. Men vad är det för män? Ja, jag förstår, du menar att det blir, man ligger väldigt rätt i tiden när man blir nästan bestraffad för att, eller liksom illa omtalad för att man inte går på den showen. Jag tänker lite hastigt när jag hör den frågan. Förlåt, Mia. Hur mycket pengar vill du tjäna? Alltså hur många biljetter? Hon vill köpa det där resorten på Maldiverna. Hur många biljetter vill du sälja? Alltså jag menar, det kan ju vara så här, hör och häpna, att man kan vara för jämställdhet utan att gå och höra och se Mia Skäringer sjunga, dra skämt och prata med dialekt. Alltså den möjligheten finns ju. Det är inte säkert, men det finns såklart. Nej, men då kan ju folk direkt väcka frågan. Jaha, så du är en sån man? Nej, det är jag inte. Men bara att man kan ha en annan smak, exempelvis inom humor. Alltså det kan ju finnas, jag bara väcker frågan, jag bara säger det, det kan ju finnas män som tänker att Mia Skäringer, jag tycker hon är jättebra i Solsidan, jag kommer att se den nya säsongen, hon är kanon, men som för den delen inte går att se hennes show för att stötta kampen för jämställdhet, utan tänker då att den kampen tar jag på andra sätt, gärna utan att betala 795 kronor plus serviceavgift. Ja, jag förstår, men du är för jämställdhet. Ja, det är jag. Ja. Jag är bara imponerad av att man lyckas utmåla sig som en outsider på exakt samma sätt som Håkan Hellström, by the way, ja, när man har nått en sån framgång. För man skulle ju också kunna vända på det och hävda att en person som har sålt 150 000 biljetter inte alls är någon konträr samhällsomdanare. Nej, utan försöker bara kapitalisera på en rådande samhällsvind. Ja, man skulle ju till och med kunna säga. Man skulle kunna säga det. Man skulle till och med kunna hävda att Mia Skärings position i samtiden är långt mycket mer framstående och mäktig än många andras. Kanske till och med så att hennes röst hörs långt mycket tydligare och klarare än exempelvis såna arbetarklassrappare som också sysslar med stand-up och som i somras höll på att bli av med alla sina jobb för att vissa typer av drev som vissa människor var med och drog igång rådde då. Ja. Skulle man kunna säga. Om man tänker på det sättet. Var är alla män? Jag vet inte. Någon annanstans kanske. Kanske ut och förhindra våldtäkter eller uppfostra sina barn eller se på Tipsextra. Jag vet inte vad män gör. Men det finns liksom ingen direkt koppling där. Förstår ni? Det finns ingen direkt koppling mellan vilka som betalar pengar till Mia Skäringer och vilka som ser till att vi får ett bättre samhälle. De har inte råd, för de har swishat Ivar Arpi hela halva lönen. Det finns bara en del slantar i mansportmonen. Så är det. Ja.
En annan fråga som också väckts, förutom då den frågan var alla män håller hus, är var är tidningarna? Alltså varför i hela friden skriver inte tidningarna om det här? Nej. Det här är ändå den bäst säljande komikturnén i svensk historia. 3 utsålda Globen, aldrig gjorts för. Är det så? Men vadå, ja. Tidningarna skriver väl om det? Nej. Det är inte ett ord i tidningarna, menar bland annat retorikexperten Elaine Eksvärd. Källa, Elaine Eksvärds egen Instagram. Hon menar det. Hon har ju ingen fog för det, för det står ju i tidningarna. Men känslan är att det skrivs för lite, tror jag. Nej, men Jakob, lyssna här. Svensk media skrev alltså ingenting om Mia Skäringers Globenshow. Förutom DN Dagens Nyheter, de recenserade Globenshowen 25 november och de skrev... Vilken vrede, vilken humor, vilken ordkärlek när komikern Mia Skäringer jämför män och kvinnors villkor i totalshowen är succén monumental, skrev DNs kritiker. Men förutom det är det helt tyst, alltså, tänka. Förutom Expressen då, som ja, de recenserade, de gav henne 5 getingar och skrev Mia Skäringers jättesuccé, hon är en folkrörelse. I övrigt tyst. Ingenting. Mm. Förutom Aftonbladet då, som inte bara skrev om Globenshowen 25 november, utan även recenserat turnépremiären i Örebro bara 3 veckor tidigare. Alltså att samma show recenseras då med 3 veckors mellanrum. Det är ju nästan som Springsteen när han recenseras på Ullevi. Jo, men det är 3 tidningar av hur många som helst. Ja, precis. Men förutom de här recensionerna så var det alltså total radioskugga över Globenområdet. Det är otroligt. Inte ett ord i tidningarna. Det här kan ju bero på att det här inte var Skäringers första Globen-gig också. Om ni känner till det. Nej. Redan i november i fjol så stod hon på scen inför ett fullsatt Globen. Då var det kanske lite annat tema. Då stod hon tillsammans med Johan Reborg och Björn Gustafsson och gjorde showen Boendeekonomi är jättekul. Den arrangerades då av banken SBAB. Så jag vet inte om det kan ha varit ett annat tema på showen den gången. Jag tror inte att den handlar om just kvinnokampen. Nej, inte säkert. Jag kan googla här. Ja, vi kan se vad SBABs marknadschef Lukas Kroll säger att den showen handlar om. Kroll. Vad säger herr Kroll? Ja, han säger folk har haft en jäkla rolig kväll. Ja. Framförallt hade man inte trott att det var möjligt att göra någonting kul av det här. Bara att man lyckas ro ihop någonting stort kring ämnet boendeekonomi och får folk att köpa biljetter till en show som en bank arrangerar, skulle jag vilja säga är helt unikt. Ja, det måste man säga. Så det var lite annat tema för ett år sedan då. Men vad fan, så är det ju. Cashen ska in. Eller hur? Ja, verkligen. Men SBAB hade ju då hoppats på de hade ju hoppats på då att de skulle vara i symbios med tiden när de anordnade den här. Alltså så här, var är alla bolånekunder? De var ju i Globen. Men jag vet inte om de var det. Men jag vet inte om SBAB gick ut och sa så här, förlåt, var är alla... Varför skrivs det? Det är unikt att vi lyckas fylla med boendelånskunder som betalar 795 plus var är resten? Tycker du inte om låga boräntor? Eller höga. Ja. Ja, men så är det ju. Cashen ska in och kanske är det en av de starkaste grejerna vi tar med oss av det här. Att Sveriges mest populära och hyllade och rikaste komiker 2018 är en kvinna. Det om något båda är gott för framtiden. Tänk sen då i framtiden när männen hittar dit också. Då kan det ju bli över 200 miljoner nästa turné. Det om något vore no more fucks to give.